Molly Sandén akut till sjukhus. Läkarna har agerat. Traumatiskt. Molly Sandén har delat med få detaljer om graviditeten och sonen. Nu delar hon med sig om en skrämmande händelse där hon hamnade på akuten. Det var en rätt traumatisk upplevelse, säger Molly, enligt Aftonbladet. I januari 2023 gick artisten Molly Sandén, 32, ut med att hon och kärleken David Larsson, 37, väntade barn. I juni samma år välkomnades den lilla sonen som fick namnet Carl Beppe Elliot Sandén. Men graviditeten har inte varit helt lätt för Molly, något hon för första gången delar med sig om i en intervju med Svenska Diabetesförbundets tidning, enligt Aftonbladet. Molly Sandéns diabetes påverkade graviditeten. För 12 år sedan fick Molly diagnosen diabetes typ 1, så att få bli mamma var inte en självklarhet för sångerskan. Diabetes typ 1 gör att kroppen slutar tillverka insulin, vilket resulterar att man får för mycket socker i blodet. Sjukdomen är något man har resten av livet och behövs behandlas med insulin regelbundet, enligt 1777. Det var också Mollys diabetes som gjorde att hon, gravid i sjunde månaden, tvingades att åka akut till sjukhuset då hennes blodsocker var alldeles för lågt. Molly berättar att hon led mycket av illamående under graviditetens senare stadie. Vid ett tillfälle kräktes hon och kunde därför inte få i sig något, vilket resulterade i att hon fick tillbringa natten på akuten. Då jag var ganska långt gången, jag var i sjunde månaden. Jag fick dropp under natten tills de såg att allt var under kontroll, det var en rätt traumatisk upplevelse, säger Molly, enligt Aftonbladet. Idag är Mollys son över ett år gammal, och för samma tidning berättar hon att om hur hon idag har hittat en respekt inför vad hennes kropp klarar av. Samt att om hon skulle bli gravid igen hoppas hon på att kunna dela med sig mer om hennes gravidresa på sina egna kanaler. Molly Sandén håller sonen ifrån rampljuset. Redan innan Beppe föddes bestämde sig Molly för att hålla graviditeten och sonen borta från rampljuset, något hen tidigare har rapporterat om. I Bianca Ingrossos talkshow öppnade hon för första gången upp sig om beslutet. Det är nog en kombination av att David inte är så framåt och inte vill dela med sig av allt, så vi måste ju komma överens där, sa Molly då. Efter det förklarade hon även hur hon och kärleken hade kommit fram till beslutet i en intervju med Titti Schultz i P4 Extra, gästen. Självklart ska man vara överens, och vi får ju mötas på mitten, och där är vi lite olika. Jag har ju alltid delat med mig av mycket i mitt privatliv, även offentligt. Jag har skrivit mycket låtar om privata saker och bjudit in på sociala medier. Men nu är jag tillsammans med en person som inte tycker att det är så kul, och han supportar mig i mitt. Men nu så måste vi ju vara överens om just våran son, hur mycket han ska synas helt enkelt. Så det är mest det, att det ska vara en bra balans, sa Molly då i radioprogrammet.